Jonstorps kyrka är liksom de flesta kyrkorna i Kullabygden från tiden omkring år 1200 och liksom de övriga kyrkorna slogs även här stjärnvalv på 1400-talet eller strax därefter. Redan från början var kyrkan ovanligt stor för en relativt liten socken. Flera detaljer pekar på att kyrkan var helgad åt Sankt Olof, som är Norges nationalhelgon men som under medeltiden även var ett mycket populärt helgon i hela norden. Bland annat fann man vid en restaurering i början av 1950-talet en relikgömma i ett sandstensblock från ett raserat medeltida altare som bland annat innehöll en liten bit linnevävnad och en inskriftsrems av pergament med en latinsk text som översatt till svenska löd av den helige konungen och martyren Olofs skjorta. Kyrkan äger flera mycket värdefulla inventarier. Baldakinaltaret i sin renässansstil, daterat till 1594 anses i sin uppbyggnad enligt konsthistorisk expertis vara ”utan motstycke i skånska lantkyrkor”. Den latinska inskriften i övre delen av altaruppsatsen ”Verbum domini manet in aeterum” är ett citat från Jesaja och betyder på svenska ”Guds ord förbliver evinnerligen”. Aldus Jonae det är namnet på församlingens kyrkoherde vid tiden för altaruppsatsens tillkomst. Själv skrev han sig Alde Jons. Signaturerna IT och AA syftar sannolikt på dåvarande kyrkvärdar. Altartavlan framställer instiftandet av nattvarden och är möjligen av senare datum än omramningen. Det nuvarande altarbordet i kalksten uppfördes vid den senaste restaureringen liksom golvbeläggningen i hela koret. Från senmedeltiden stammar det triumfkrucifix som numera har sin plats ovanför dopaltaret efter att från början ha hängt i triumfbågen. Krucifixet har senare konserverats och då togs flera lager av påmålningar bort. Den nuvarande färgbeläggningen är den ursprungliga. Predikstolen är från ungefär samma tid som altaruppsatsen och är försedd med den danske kungen Christian IVs namnskiffer samt hans valspråk Regina Firmat Pietas. Ordagrant översatt ”Fromheten stärker regeringsmakten”. I korgens olika fält finns statyer av tre av de fyra evangelisterna. Allra överst står ett bekant bibelord från Johannes 3.16, Så älskade Gud världen, men på gammeldanska. Den ovanliga dopfunten är från slutet av 1940-talet huggen ur ett enda ekstycke och skapad av konstnären Ralf Bergholz. Dopuntens övre delar har bilder från Nya testamentet medan Spoten vill illustrera de näringsgrenar som varit dominerande i bygden sedan århundraden fiske, sjöfart, jordbruk och grönsaksodling. Kyrkan hade under 1800-talet åtminstone tre votivskepp. Det skepp som nu finns i kyrkan skänktes 1948 av skeppsredaren Nils Martin Thore och föreställde briggen Hiran som innan den köptes till Jonstorp gick som missionsskepp längs Sveriges kuster. Votivskeppet skänktes sedan ett av Thorerederiernas fartyg räddades ur en svår storm. I Prästgården som nu är församlingsexpedition finns två tidigare votivskepp utställda i glasmontrar. Ett av dessa är modellen av en fullriggare som skänktes till Jonstorps kyrka år 1800 men som vid en renovering av kyrkan på 1880-talet återlämnades till en brorson till givaren som i sin tur skänkte modellen vidare till Höganäs museum. I mitten av 1990-talet deponerades modellen till Farhult-Jonstorps församling och sommaren 2011 renoverades modellen. Redan 1826 inköptes ett orgelverk från direktör Strands orgelbyggeri i Stockholm till en kostnad av 1 933 riksdaler och 16 skilling banko. Sannolikt är det nuvarande orgelhuset det ursprungliga. Det fungerande orgelverket, byggt av Paul Georg Andersens Orgelbyggeri i Köpenhamn, invigdes 1963. På kyrkogården märker vi närheten till havet. Här finns många gravstenar över sjökaptener och sjöfolk. Och på kyrkogården väster om kyrkan ligger Edvard Persson begravd. Han var under 1930 och 40-talet en av landets populäraste skådespelare. 1950 flyttade han med sin andra fru Mime till Jonstorp och det var också här han dog av en hjärnblödning år 1957, 69 år gammal.